Hi guys, this specific repair video will be in Swedish, but you can always use the auto subtitles. Enjoy. Thanks. Error 1. Turn the laser unit and check that it is not jammed or blocked. Om ni får det här felet så beror det på att den här orangea lilla grejen här under laserenheten som ska snurra inte gör det. Den är fast i något läge och det är den som är själva maskinens ögon kan man säga. Den snurrar runt och har koll på omgivning och kartbilden som den visar upp eller ritar upp när den städar. Jag har haft det här felet förut, jag ska visa hur man lagar det. Förhoppningsvis funkar det igen. Först ska man stänga av maskinen genom att hålla den här knappen intryckt. Och så väntar man ett tag tills den slocknar. Nu har jag vänt maskinen. Och det man börjar med är att bända upp den här kanten. Lite trög, men så kommer den av. Jag bara sätta fingren under kanten här då och dra upp den. Nästa steg är att skruva loss alla de här skruvarna. Det är vanliga stjärnskruvmejselskruvar. Med en sån. Jag återkommer när de är borta. Så, nu när alla skruvar väl är borta så ska man lyfta bort den här lockdelen. Det är lite lösa bitar här som man kan egentligen lyfta upp de här lite, ja, lyfta upp hela locket så kommer du märka kommer den trilla av i den här övre delen på gängorna. Lägg den åt sidan. Ta den här. Och lägga dem så, tillsammans med skruvarna. Sen har vi lite skruvar här som ska lossas. Här bland annat. Jag sätter igång och ser. Sen har vi lite plastpluppar som måste bort. Här är också skruvar under. En miniskruvmejsel för de här. Som ni ser så gör jag det mesta av arbetet med en hand så att det är inte speciellt svårt. Vem som helst kan göra detta. När gummiplopparna nu är borta så ser man att det är tre stycken skruvar här under. De skiljer sig lite från de två här uppe. De två här uppe är identiska med de jag tog bort från själva locket. Så att jag brukar dela upp det i två tallrikar för att ha lite koll. Men de ska här ska helt enkelt bara skruvas ut. Ja, ni fattar. Jag återkommer när det är färdigt. Så. Här har vi nu laserenheten i sin enkelhet. Ganska okomplicerad lösning. Det är en liten motor här som drar igång och drar det här gummibandet som gör att den här enheten snurrar. Så vad som har hänt är att den här lilla motorn som driver den här har hakat upp sig. Det vi måste göra är att skruva loss den här enheten med de här fyra skruvarna. Helt enkelt. Gör vi det så återkommer jag när de är bortskruvade. Nu när skruvarna är borta så kan man helt enkelt bara lyfta ut den här grejen. Det är inte svårare än så. Den sitter som en separat del. Och det är den här lilla rackarns motorn som måste tjuvkopplas en gång för att få igång den. Om det inte går så måste man byta motorn. Då är det dags att byta den här genom att köpa en ny motor från någon reservdelsleverantör. Och skruva loss den med två skruvar där och byta ut den helt enkelt. Men vi hoppas det funkar att fixa det på det sättet som jag gjort tidigare. Notera att det finns en svart och en röd kabel här. Det är de vi ska använda för att få igång den. Vad som behövs för att få igång den här lilla grejen är en USB-kabel. Precis vilken som helst. De flesta har väl ett gäng USB-kablar. Vanliga sådana här. Liggandes hemma så har jag bara klippt av den här kabeln och strippat sladdarna och du ser att det är en som är lite mer rödtonig
och en som är svart. Sen var det två andra som jag bara klippt av. Men det är den här röda och svarta vi behöver, så jag har skalat dem lite i toppen. Det är de vi ska använda för att sätta kontakt mot motorn här och försöka se om den går igång. Och då kopplar man bara in den här, eller så kan man använda en sladd med bara ett batteri i en andan. Men det är lite knöligt. Så att vi testar. Det vi nu vill göra är att få igång den här sensorn att börja snurra igen, så de inte gör det. Det är det som är error 1. Och då har jag sladden som jag klippt av, den här USB-sladden. Glöm inte att den är kopplad nu. Så att strömmen är på. Men då ska jag bara matcha in den på den röda och den svarta. För att se om jag kan kickstarta den här lilla motorn. Så enkelt är det. Den ska snurra runt precis på det sättet. Det är svårt att hålla de här grejerna på plats hela tiden. Men det räcker med att kicka igång den. Så tjuvstartar den på det sättet en gång, så ska det fungera. Sen är det bara att montera tillbaka den. Tips innan man ska sätta tillbaka den här kan vara att sätta i skruvarna, de fyra skruvarna i hålen här, innan man sänker ner den här på plats, för det kan vara lite bökigt. Så. Där. Då ska man tillbaks med locket. Det ska man sätta tillbaks precis som det satt. Och sen är det de tre skruvar med lite rundare platt huvud som sitter här under gummiplopparna. Och de två vanliga skruvarna här uppe. Jag återkommer när det är klart. Så, nu är det dags att sätta tillbaka locket. Lägger man bara på plats så där, och sen har vi de här som ska tillbaka. Det är en liten försänkning i en andan, så man fattar hur man ska sätta på dem. Sen att det är en triangelskruv här, så ser man den triangelskruven där. Det vill säga, det är en centrerad skruv i toppen, bara lägger tillbaka dem. Så där. Samma sak på den andra. Ja, så. Sen skruvar man tillbaka skruvarna. Så, då var alla skruvar på plats. Det enda som återstår då är att sätta tillbaka fronten, eller ja, toppanelen, den sista toppanelen. Den sätter man bara ner på samma sätt. Trycker ner den här närmaste änden först. Och ner kanterna. Så. Då var vi färdiga. Svårare än så är det inte. Det tar cirka 10 minuter kanske att göra om man är nybörjare. Det som återstår nu är att sätta igång den och se att allt funkar. Och det vi först och främst vill göra är att starta igång den och se att det inte blir felmeddelanden. Sen vill vi... jag kommer starta igång cleaning här. Den står på ett bord. Men det vi vill se är den här orangea lasersensorn börja snurra. För att om den inte gör det kommer den inte åka någonstans. Så att vi testar. Inga felmeddelanden än. Nu kommer jag trycka på den här clean-knappen. Nu står den på ett bord som ni ser. Jag kommer trycka på clean-knappen och inte köra speciellt länge. Men det vi absolut först vill se är att den här orangea lasersensorn börjar snurra som den ska. Annars kommer inte den här maskinen att flytta sig någonstans.
Så vi kör igång. Starting to clean. Funkar. Ja, jag stoppar. Ja, svårare än så var det inte. Lycka till allihopa. Om du tycker att den här videon var hjälpsam för dig och du fick ordning på din dammsugare, så får du gärna klicka like-knappen och prenumerera. Det är bra mycket roligare att göra sånt här på fritiden och filma in när man bara vill få saker färdigt om man får lite uppskattning. Tack så mycket. Hej då.